Då är vi framme vid avsnittet om Växjö Lakers. Förra säsongen var ett, ja, men ett ganska stort steg tillbaka får man väl ändå säga. De vann tre tillsammans med Sam Hallam här som har lämnat för uppdraget som förbundskapten för landslaget. Istället lever Jörgen Jönsson in som huvudtränare. Och det har hänt en hel del i spelartruppen också får man ändå säga. Vi gör som vanligt tycker jag och kollar vad vi har blivit av med först och främst Bobby. Ja. Eh vad är de stora tappen egentligen? Ja, med Arvid Lundberg och Rickard Gynge, eh, två stabila spelare. Robert Rosens radarpartner, ska han klara sig själv? Mm. Hade han har gjort förut. Ja, de hade ju en rush där i början. De gjorde hur mycket poäng som helst. Exakt. Eh, sen får man ändå se att på eh, julius Nettinen också, han var väl skadad ett 20-tal matcher under säsongen, men när han väl var i spel så var han ju oerhört fin. Mm. Eh, vänder hem till Finland igen, hem till tryggheten. Det är väl, ja, men det är väl de stora Stora, stora tappen. Får man man ut första målvakten som kom in i slutet av förra säsongen också fortsätter. Men mm. Emil Larmi. Precis. Passen. Och sen nu helt plötsligt så är Adam Åhman tillbaka här då efter utlån till HV. Ja. Det var lite parodi att man kan göra så här på det här sättet egentligen. Så som, som gjordes förra säsongen. Men det är ett litet Någon form av kryphål på något sätt där. Men så. Mm, så är det med det. In istället har den extremt, extremt mycket. Här har man fyllt på. Ja, backsidan så ser ju extremt fint ut. Man har fått in Lukas Bengtsson, Brian Cooper eh, från Oskarshamn. Eh, sen har man ju behållit eh, stommen där med Joel Persson, Hardy Hermann Aktell och, och så. Får även in eh, Krupic och Keegan Lowe. Så, ja. En stark backsida, skulle ja, säga. Ja, ja men precis. Vi har ju en liten förkärlek till Linköpings backsida där såklart men eh, den här kan ju absolut mäta sig med den om den inte till och med är, är bättre då. Så att, ja, man får väl säga att det är topp två om man kollar backsidor utan, utan diskussion. Ja. Eh, ett litet eh, utropstecken får man väl ändå säga för, eller eh, utropstecken, Player to Watch Joakim Blischfeldt som eh, spottade in x antal mål under både VM och OS för eh, för Danmark och så blytung ut. Eh, gjorde även extremt mycket poäng i San José Barracuda, eh, San José Sharks eh, hl lag eh, Får även med sig eh, Jaden <laughs> som också gjorde extremt mycket poäng i San José. Eh, och det är alltid positivt att man får med sig en lagkamrat på det här sättet också. Det kanske kan, kan finnas någon form av kemi där eller dylikt. Eh, den 16, några bra säsonger i KHL. Eh, gjort sina 25-30 poäng där. Verkar stabil. Börjar bli lite till åren dock, 35 år gammal här. Men ja, Gynge ut. En, en åldersman och sen en annan åldersman in på sätt och vis. Ja, kikar vi in resten av laget. Målvaktssidan får man ändå... Det är lite, lite, lite frågetecken men på ett positivt sätt. Det känns ju ändå som två kompetenta målvakter. Men kanske inte top of the League, så att säga. Nej, det håller jag med om. Det känns lite ja, mellanmjölk i mitten där, men, men absolut in, inget man behöver vara orolig för, tror jag inte i alla fall. Nej, ja, men precis. Och sen med de backarna framför sig också så ska ju det kunna släta ja, ja. över en hel del grejer så att man kanske inte kommer få de tyngsta arbetsbördorna mm. i ligan. Ja men framåt. Glenn Gustafsson. Fortfarande ung. Tyckte han var fin redan förra säsongen. Fick lite tid i powerplay där när det var lite skador och så vidare. Så att han kan säkert ta ett steg till. Nu när Olle Lycksell inte är kvar heller så. Det kändes lite som att Lycksell kanske tog några minuter som Glenn kanske kunde ha fått annars. Om inte Lycksell hade varit så bra. Jag vet vi snackade om de två inför förra säsongen. Att det var liksom någon av dem kommer garanterat att poppa. Glenn var bra men kan nog bli ännu bättre. Men Glenn hängde ändå 16 baljer förra året, vilket mm. får ju ses som helt okej. Okay. Precis. Joel Källman har vi också. Han gjorde ju en halv säsong förra, ungefär. 25 ja. matcher spelade han. Det känns som att det finns lite... Mer också. Ja, exakt. 100%. Men det är, det är lite samma lag, med kryddat med lite nya importer, kan man väl säga, på, på -sidan. Mm. Stjernborg, spännande ung spelare också. Emanuel Ågren tillbaka efter, ja var det, två säsonger typ skadad. Ja. Det är ju extremt svårt att värdera vad han kan åstadkomma. Ja. Men det ska bli spännande att se. Han var ju fröjdig då, det var väl Djurgården, när han gick bra där, bra fart. Mm. Håret stod som ett spett bakåt. Ja, precis. Ja, det kan ju, kan ju passa bra tillsammans med Tobias Rieder, det är också en snabb spelare. Kändes som att han har presterat lite poängmässigt förra säsongen. Jag tror inte vi kommer få se samma, samma poängskörd som, som då, men, eh, men ja, en bra spelare i alla fall. Eh. Det är ett lite lurigt lag att placera. Det här känns som ett lag som kommer hamna någonstans kring, eh, ja men kring, eh, det går direkt till kvartsfinal, men det, det känns som det kan också blir en liten chok och hamnar lite längre ner och det kan också bli succé och ja. det kan lite längre upp. Det är, det är nog kanske det svåraste laget att eh, placera i en tabell så här på förhand. Ja, ja när vi har pratat om i de andra avsnitten så har vi väl haft lite tecken att det kan ta ett tag innan man innan man får ihop det liksom eftersom det är så många många nya, nya namn från olika länder, olika ligor och och så vidare. Men ja, rent kvalitetsmässigt så ska det inte vara någon, någon fara på taket här och då ska ju definitivt gå till någon form av slutspel utan att mm. blinka, så är det ju. Så vet vi också, skulle det kärva lite så så Evertsson har ju alltid ett extra fack i plånboken där han kan nypa dit kvalitetsspelare. Liksom. Så ja, ja, men precis. Det är nästan eh, mer eh, standard än undantaget att eh, det kommer ett par nya spelare framåt vintern. Mm. Ja, men precis. Uh, och vi har ju haft en hel del spel emot uh, Växjö. De har ju mm. ställ, ställts mot uh, de här riktigt uh, tunga lagen i ligan i head-to-headsen så det har varit svårt att hitta, hitta någon form av värde på dem och, och vinna dem. Men, uh, vi har ändå hittat ett spännande poängspel då mm. som vi tycker linan är... Lite tuffare. den. Ja, den är tuffare. den är väldigt tuff skulle jag säga. Alltså det, det, vi har gått emot här Robert Rosén, att han ska göra under 43,5 poäng, och där får vi 1,76 på kolbet. Han är en pålitlig poängspelare, men 43,5 poäng är inget man spottar ur sig hur som helst. När man kommer upp också i åldern, han är 35, Risken för skador etc. Gör ju att han kanske inte kommer att spela 52 matcher. Nej, alltså så, kollar det är vi en väldigt tuff, kolla, det Kollar har... vi rent, kollar rent krasst på hans poängskörd bara för att liksom understryka det hela så han liksom 2014, 2015 gjorde han 44 poäng. Sen har det liksom inte varit, varit nära. Nu kanske det har blivit lite mer offensivt eh, Växjö vi har sett de senaste säsongerna med tanke på tränarbytet och, och det manskapet de har fått in. Eh, så, så kanske det blir lite mer offensivt såklart men som sagt 43,5. Missar man 5-6 matcher också på grund av någon skada eller någon bubb näsan så rinner det iväg ganska fort. Så det där känns som en riktig, riktig bomb. En atombomb. De har vi inte sagt den. Vi är framme vid avsnitt 13 någonting och är inte... Det här är en atombomb. Pang, bom. Men det den... enda spelet vi har att bjuda på på, på Växjö som sagt. Vi har ju ja, ja. många emot. Så... Ja, jag menar, har man en klaring då behöver man inte ha fem Slaska ah, Nej, det är sant. Bättre med en klaring än fem flaskor som vi brukar säga. Eh, vi nöjer oss där så eh, syns vi igen inför det sista avsnittet sen. Ha det! Hejdå.